Här ser vi födelsedagsbarnet med prins Daniel komma ner för trapporna från Stockholms slott. Före dem ser vi ceremonimästaren Odd Sieritz. Även såklart kungaparet är med. Prinsessan Sofia, prinsessan Madeleine, prins Carl Philip och Christopher O'Neill. Eders majestäter, eders kungliga högheter, ers excellens, mina damer och herrar. I min egenskap av ceremonimästare på Kungliga slottet så kan jag nu meddela att vi har kommit fram till punkten gåvoöverlämning i programmet. Jag ber inledningsvis att få lämna ordet till riksdagens talman Urban Ahlin och Sveriges statsminister Stefan Löfven. Varsågoda. Eders majestäter, eders kungliga högheter, ers excellens, mina damer och herrar. Kronprinsessan Victoria. Sedan 1977 har det svenska folket haft förmånen att få följa kronprinsessans liv och arbete i Sveriges tjänst. Därför har riksdagen och regeringen idag överlämnat det svenska folkets gåva på födelsedagen till hennes kungliga höghet, kronprinsessan Victoria, 40 år ung. Jag var tvungen att säga det. Riksdagen och regeringens gåva till kronprinsessan består av ett unikt kryddställ i silver och rödguld som kan användas i kronprinsessans representation men även när familjen samlas kring en måltid. Det finns ju en kulturhistorisk tradition på det kungliga slottet där man gärna dukar med personliga kryddställ både till vardags och via officiella måltiderna. Gåvan knyter an till den traditionen. Formgivningen är inspirerad av blommor och handtaget slingrar sig likt växter och rankor. Formen är i sin tur förstås inspirerad av kronprinsessans engagemang för vår natur och vår miljö. I kryddstället skålar finns plats för både peppar och salt, svart och vitt, och det kompletterar varandra. Tidigt i livet är man ju ofta tvärsäker och så ser man världen i svart och vitt. Ungdomsåren är de skarpa kontrasternas tid. Men med livets gång så kommer klokskap och kunskap. Den som uppnår en viss ålder, låt oss säga 40 år, ersätter tvärsäkerheten med erfarenhet och eftertanke. Kontrasterna kompletteras med fler nyanser. Därför rymmer kryddstället också en tredje skål. Det är en skål som ger möjlighet att anpassa kryddningen till olika tillfällen. Ett rikt liv, en god måltid, innehåller ju faktiskt fler dimensioner än bara två. Balansgången mellan tillvarons ljusa och mörka sidor, mellan det officiella uppdragets och föräldraskapets krav, eller mellan tradition och modernitet, det är sällan enkelt för någon. Kronprinsessans ansvarsfulla och skickliga, men också vänliga och humoristiska sätt att hantera dessa avvägningar utgör en inspiration för oss alla.
Kronprinsessan har sagt sig känna stolthet över att få företräda Sverige. Jag tror faktiskt att det är vi andra som känner mest stolthet. Det gör vi eftersom vi representeras av kronprinsessan på ett så oerhört fint sätt. Därför vill jag, och Sveriges riksdags vägnar, framföra de hjärtligaste gratulationer till ers kungliga höghet på bemärkelsedagen. Eders majestäter, eders kungliga högheter, ers excellens, mina damer och herrar, kronprinsessan Victoria. De varmaste gratulationer på födelsedagen, och jag vill också ta tillfället i akt att framföra ett stort tack från mig och hela det svenska folket. Kronprinsessan är ett föredöme på så många olika sätt. Som kunglighet, som medmänniska, som förälder. Och den enkelhet och värme som kronprinsessan utstrålar gör att många kan känna sig välkomnade och inkluderade. Och det är så fint. Och det är svenskt. Jag och många med mig har imponerats genom åren av både styrkan men också modet. Modet att våga prata om svårigheter i livet. Och det spelar stor roll för många unga att få höra att livet kan gå upp och ner också för en kronprinsessa. Och det är enligt mig kanske något av det finaste en människa kan göra. Att dela med sig av sina erfarenheter för att lyfta andra. Idag gratulerar vi en klok, kompetent 40-åring som gör stora insatser för Sverige varje dag. Det är ofta långa resor med kanske ännu längre dagar. Det är minutiöst planerade mottagningar och alltid med något bra syfte. Att flera svenska idéer och innovationer ska nå omvärlden. Att barn och unga ska kunna leva och vara friskare och lära sig mera. Också att bidra till en rättvis och hållbar global utveckling. Det här är ett arbete som kronprinsessan utför med stort engagemang och alltid med en orubblig lojalitet gentemot Sverige. Allt detta vill vi hedra idag. Värmen, medmänskligheten och den starka kärleken till Sverige. Så å regeringens vägnar så vill jag framföra våra varmaste gratulationer på 40-årsdagen. Grattis! Ja, vid 40 ersätter man ofta tvärsäkerhet med eftertanke. Det var vackert sagt av talman Urban Ahlin. Och vad ger man till en som faktiskt har allt? Ett kryddställ i silver och rödguld, det är någonting som än så länge saknas i mitt kök i alla fall, Roger. Ja, även i mitt. Men det är säkert någonting som uppskattat och som behövs i hushållet på Haga slott där kronprinsessan och prins Daniel ofta har officiella middagar. Det kändes också att statsministerns tal var väldigt personligt hållet och verkar bottna i en djup sympati för kronprinsessan. Så är det. Och man får komma ihåg att de här personerna, de träffar varandra väldigt ofta i olika officiella sammanhang, och därför är arbetskollegor kan man nästan så säga. Så har då gåvan överlämnats från riksdag och regering. Även hovet vill naturligtvis uppvakta en dag som denna. Och jag har nu glädjen att be hans excellens, riksmarskalken Svante Lindqvist, att komma fram. Eders majestäter, eders kungliga högheter, kära kronprinsessan Victoria. Vid hovet vill också bringa kronprinsessan vår hyllning denna dag. Och vi, det är inte bara vi 285 som arbetar här idag, utan också många tidigare anställda vid de kungliga hovstaterna. Usch, fira vad då? Sa kronprinsessan när födelsedagen närmar sig och det börjar bli dags att planera för den här dagen. Fira vad då? Jo, det kan jag säga, kronprinsessan, för det vet vi vid hovet. Vi vet vad vi firar idag. Och i synnerhet kanske de som har varit anställda där tidigare har haft förmånen att få följa kronprinsessan under ett par decennier. Vi firar att kronprinsessan med engagemang och värme axlar rollen som tronföljare. Vi firar att kronprinsessan därutöver påtagit sig rollen som en av FNs ambassadörer för SDG-målen.
Vi firar att kronprinsessan, tillika med allt detta, också är en kärleksfull och närvarande mor för sina barn. I kronprinsessans livspussel är alla bitar blå. Ljusblå himmelsbitar. Hur kronprinsessan lyckas lägga detta pussel är för oss en gåta som fyller oss med beundran. Och just därför kanske vår gåva kan vara till glädje för kronprinsessan. Det är en anteckningsbok i silver från Asbury, London, 1950-tal. Den kan kronprinsessan ha bredvid sig på frukostbordet och där anteckna saker värda att komma ihåg under dagen. Som till exempel, glöm inte Estelles gympapåse. Skriv färdigt talet till FN-konferensen i New York. Leta efter Oscars nalle. Läs på om årets Nobelpristagare. Ja, allt sånt som en kronprinsessa kan behöva hålla ordning på och komma ihåg. Varma gratulationer. Grattis. Riksmarskalken, det är inte nog med detta. Turen har nu kommit till den landshövding som är äldst i tjänst, till hövdingarnas doyen som det heter. Jag välkomnar därför landshövdingen i Stockholms län till mikrofonen, Chris Heister. Eders majestäter, eders kungliga högheter, ers excellens, mina damer och herrar, Sveriges landshövdingar vill samfällt genom mig gratulera hennes kungliga höghet, kronprinsessan, på bemärkelsedagen. Att fylla år är ju i allt väsentligt lustfyllt. Vare sig det rör sig om den där första födelsedagen, den med ett enda ljus i tårtan och jubilaren med skeden i högsta hugg. Eller födelsedagar senare i livet. Födelsedagen är också det yppersta tillfället att få visa djup och varm omtanke om jubilaren. Och där gratulanterna vill manifestera detta genom att försöka tänka ut en gåva som genom sin symbolik bär den omtanken. Självfallet gäller detta även Sveriges landshövdingars gratulationer till sin kronprinsessa. Den gåva vi överlämnar är speciellt tillverkad för denna dag av glasbolaget i Bro utanför Stockholm. Glasbruket drivs av två unga kvinnliga konsthantverkare som har examen från konstfack inom keramik och glas. Konstnären är Erika Kristoffersen Bredberg. Glasbolaget har som mål att i alla steg arbeta miljömedvetet för en hållbar framtid för svensk glas. Allt glas de arbetar med är återvunnet glas och främst återvunnen miljökristall där blyet i glasmassan är borttaget. Och glasugnen drivs enbart på deponigas från organiskt avfall. Vi hoppas innerligt att denna minnesgåva kan symbolisera den uppskattning vi 21 landshövdingar känner för kronprinsessan och hennes värv. Och att gåvan genom sitt material och sitt ursprung kan symbolisera vikten av varsamhet med jordens resurser och ett hållbart samhälle. Och att den genom sitt fjärilsmönster kan bringa glädje i hemmet på Haga. Våra varmaste gratulationer på 40-årsdagen. Sist i raden av gåvoöverlämnare vid det här tillfället är också en landshövding, en vikarierande sådan i Västra Götalands län. Jag ber därför länsöverdirektören Lisbeth Schulze att komma fram. Varsågod. Eders majestäter, eders kungliga högheter, ers excellens, mina damer och herrar, kronprinsessan Victoria, hertiginna av Västergötland.
Jag vill berätta om en unik person med stor betydelse för Västergötland. Hon hette Kata och bodde i Varnhem för 1000 år sedan. Hon styrde över den stora gården i Varnhem. Det var hon som hade nycklarna till gårdens förråd och som ledde arbetet där. Kata begravdes i den nya stora stenkyrka som hon och hennes man Kjetil troligen lät bygga i Varnhem. Vi vet att hon bar ett klädesplagg som höll samman med ett spänne av silver. Som en symbolisk gåva vill jag från hertigdömet överlämna berättelsen om Kata och ett silverspänne som är en replik av det som Kata bar och som en lokal silversmed har återskapat. En gåva till kronprinsessan, en annan unik person med stor betydelse för Västergötland och vårt län. Fynden i Varnhem visar oss hur samhället har byggts med inflytande utifrån. Kyrkan var i engelsk stil. Katas kläder och silverspänne följde frankiskt och anglosaxiskt mode. Vi behöver intryck och inspiration utifrån för att vårt samhälle ska fortsätta att utvecklas. Jag som vikarierande landshövding i Västra Götalands län vill framföra de varmaste gratulationer från Västergötland och Västra Götaland till kronprinsessan på hennes högtidsdag. Vi ser fram emot kronprinsessans besök i Västergötland och i andra delar av vårt stora län. Tack. Ja, kronprinsessan har alltså tagit emot officiella gåvor här på sin födelsedag idag. Först ut var alltså riksdagens talman som tillsammans med statsministern och regeringen överlämnade ett kryddställ i silver med tre skålformade kryddkar. Det här kryddstället är skapat av silversmeden Petronella Eriksson från Guldsmedskolan i Mjölby. Och dessutom så har Lisa Henrich graverat. Sen Victoria. Kära vänner. Ska det vara så här trevligt så kan jag, då kan jag fylla år. Ja, det är väl sant att det kanske inte är, det känns ju alltid märkligt. Ska man bli firad? Firad för vad då? Men att få se er här, det betyder jättemycket. Och det verkligen värmer att se alla vänner och bekanta ansikten som har funnits med och gjort väldigt mycket för mig och för min familj och som har varit så lojala. Så jag vill tacka för att ni alla är här idag, mitt i sommaren. Och jag vill också tacka för de här fantastiska gåvorna. Otroligt fina och fint uttänkt. Med berättelser och klurigheter. Något som jag verkligen sätter värde på och som kommer finnas med länge. Jag frågade Estelle så där, vad tror du den tredje kryddan kommer vara? Chili. Det kommer nog bli chili. Så varmt, varmt tack för alla fantastiska ord som jag sätter stort värde på och som betyder mycket. Som värmer och som kommer finnas med. Och som minne så har jag era gåvor. Tack! Vi inför saluten som kommer att skjutas från Skeppsholmen här. Och här är Rickard Bäck Friis, du är chef för kommandantstaben. Vad innebär denna salut? Vad är det som händer nu? Ja, själva saluten rent tekniskt, den kommer ju vara så att man skjuter 21 skott med 5 sekunders mellanrum. Och man börjar klockan 12 och så tar det drygt 2 minuter då. Och det sker från det här batteriet som finns bakom oss. Ni ser stridsbåten och bakom den så finns då batteriet. Och där står nu amfibieregementets ett av kompanierna där. Och hur många kanoner skjuter ni med? Det är 4 stycken.
Och vad är den historiska traditionen bakom saluten? Det är en marin gammal tradition att hedra alltså, som en hedersbetygelse. Men i grunden så tror man också att det kom ifrån att man sköt ut sina pjäser på fartyget för att visa att man kom med fredlig avsikt. Det är ungefär som att man fällde upp visiret och man hade en rustning och man visade händerna för att visa att man inte hade något dolt. Den typen av grund kommer det ifrån. Sen har det blivit en hedersbetygelse. Man skjuter olika skott för olika personer. Mm. Så att för nationen skjuter vi 21 skott. Och om till exempel en amiral kliver ombord ute till havs på något sätt, då kan man skjuta färre skott, 16 eller sådär. Det finns många sådana saker. Men 21 skott, är det då en kunglig salut? Det är en kunglig salut, ja. Och den som vi skjuter för nationen. Ja, för så här var det, när kronprinsessan föddes, då blev hon ju mottagen med 21 skott, för att hon då bara var prinsessa. Ja. Men när hennes bror, Carl Philip, föddes, han föddes som kronprins och fick då 42 skott. Jajamän. Samma med hennes dotter. Ja. Så alla omkring henne har liksom fått 42. Hon alena står där med 21. Så kan det vara. Hon var ju inte kronprinsessa. Nej. Men en tronföljare får alltid 2 gånger 21. Okej. Okay. Men då kanske ni kan fanga i kapp här nu där. Nej, det tror jag inte att du gör. Men vad är kanonerna laddade med? Det är vanliga hylsor med egentligen krut. Bara krut och papper. Alltså, så att det är ju ingenting som flyger iväg, utan det blir bara ett stort rökmoln och sen så är det bra. Men det tror jag är väldigt bra, för att efter förra veckans falska hesa Fredrik här med Stockholm, ska vi inte skrämma upp stockholmarna och beskjuta dem med det finns ju ett säkerhetsavstånd på 300 meter och det är därför båtarna är ute nu. Inte bara båtarna är ute, också högvakten har nu börjat sin vandring från hovstallet till slottet för vaktavvisningen 12.15. Vi ska återkomma till den strax. Men hela Stockholm bubblar idag av olika festligheter. Men om ni har 4 kanoner och ni ska skjuta med 2 sekunders mellanrum, då tar det 5 sekunders mellanrum. Då är det 20 sekunder man har på sig att ladda en kanon. Ja. Och har ni fått öva på det här i lugn och ro någonstans? Oh ja, de var här i förrgår och övade på det här. Och nu är det nya människor här som inte har gjort det så länge. Så att det ska bli intressant att se. Men man förövar ju naturligtvis. Så det här brukar gå för det mesta väldigt bra. Vi får inte glömma bort att vi skjuter från de andra 4 salutbatterierna samtidigt. I Boden, i Härnösand, här i Stockholm, Karlskrona och Göteborg. Nu 12:00. Och varför just dessa orter utvalda? Det är de orterna som har kvar de här batterierna. Vi hade ju väldigt många mer förut, men just nu så är det de som vi använder. Vi har ju 2 också. Vi har 1 på Kastellholmet som vi inte använder idag. Precis, ja. Men finns det något orosmoment alls? Du verkar så trygg och säker, Rickard. Nej, det är mer eller mindre rutin. Vi skjuter ju salut 6 gånger om år rutinmässigt. Och vilka tillfällen är det? Det är kungen och drottningens namnsdagar och födelsedagar, nationaldagen och den här dagen. Precis, ja. Den här fantastiska uniformen du har på dig, vad är bakgrunden med den? Det här är en fältuniform från 1800-talet. Modellåret är 1866 och det är livgardets modell. Och det är den infanteridelen då, den mörkblå. Och så här såg man ut. Kanske inte så mycket bling-bling då när man var ute i fält, men det var det här som var fältuniformen då. Fast om man har jättemycket bling-bling i fält så då är man som en vandrande måltavla. Ja, men så skulle det vara på den tiden. Därför då skulle man ingjuta skräck i motståndaren och visa hur vacker man var och stor och mäktig. Så då gick de ju i sina finaste, grannaste kläder. Och så att det var ingen som tänkte riktigt så då. Fast skulle jag mäta det på stridsfältet så skulle jag inte tänka så här, vad skräckin jag kan tänka mig, vad fint tofs i huvudet han har. Jo, det är många som säger att man har en fint tofs här. Men så är det, för att det är en gammal uniform. Ja. Det finns en ljusblå också som ni kommer se när de rider. Och det är livgardets kavalleridel. Okay. Och den är 1895 år på modellåret. Vi ska från 1895 in i vår egen samtid, för nu stillnar Stockholm i väntan på den kungliga saluten för kronprinsessan Victoria.
Samtidigt som kanonskotten börjar mullra över Stockholm så hör vi också alla kyrkklockor slå. Ni är punktliga som vanligt. Ja, det är roligt att höra. Jo, det går bra där. Men för en gammal militär som du, vad väcker det för känslor, den här typen av högaktningsbetygelser? Jag tycker att det känns jättefint, ska jag säga, högtid. Och just tanken på att det sker i fem städer runt omkring i riket och alla är och tittar på, man ser hur folk är intresserade och tycker det är fint. Ja, det är en varm känsla. Jag minns när prinsessan Estelle föddes, så då började det smälla ganska snabbt efter en förlossning. Och det var, folk var i tusentals kring kajen. Så att ryktet spred sig. Vad har hänt? Jo, vi har fått en tronföljare. Ja. Folk började på plats tillsammans med struten. Det minns jag också var en sån väldigt fint ögonblick. Ja, men det är ett fint ögonblick. Och förr var det också så att då räknade man skotten för att höra om det var vilken typ det var också. Ja. Om tronföljare, man, kvinna och lite sånt där. Idag så skjuter vi 21 skott. Så nu är vi också... står vi också beredda i höst för en kunglig födsel och då kommer vi skjuta salut igen. Så ni får hålla kanonerna i ordning helt enkelt. Jaja. Högvakten vid 11:15. Ja, idag så flyttar vi fram den nu till 10:05 faktiskt. Till 10:05? Ja, eller flyttat hit den. Ja. Och vad händer med högvakten? Ja, det är ju terrängregementet nu som nu går på och sen så gör en helt vanlig högvaktsavlösning. Och det såg de eller hörde de gå upp nu för Slottsbacken alldeles nyss. Mm. Och efter det så går en musikkår ner och ställer sig på Norrbro och två andra grupperar på Nybroplan respektive Stureplan. Och de förbereder sig då för kortegen så går vi 13. Ja. Berätta alldeles kort om kortegen nu. Kortegen är ju lite mindre från våran sida. Vi har en standardvakt från Livgardet som kommer gå först i de här modell 1895-uniformerna jag berättade om, de ljusblåa. Och sen har vi några andra officerare som rider med. Och så är det hovstallet. Och sen, vad jag förstår, är det en vagn med kronprinsessan. Och resten av kungafamiljen står ju uppe då och vinkar här borta på Logården. Vi hoppas få bilder på dem allihopa i en avställning. Jag ska släppa dig till dina vidare uppgifter. Tack så hemskt mycket, Rickard Bäckqvist, för att du var med oss här idag. Jättetrevligt. Ja, för Rickard fortsätter dagen liksom för kronprinsessan och hennes familj. Och den börjar ju mycket, mycket tidigare. Redan vid 10, då det officiella Sverige samlades för en Te Deum-mässa. Ja, det är en gammal fin tradition hos det svenska kungahuset att man har Te Deum, tackgudstjänst, när någonting händer i kungafamiljen. Här ser vi olika gäster anländer, Johan Fischerström, gammal hovmarskalk, Bertil och Jill Bernadotte, släkt med kungen, guvernanten Ulla-Gitta Kronberg, Oskar Bernadotte med fru fast med Margot Ekelund, Elisabeth Hals-Valberg såklart, Victorias före detta hovmarskalk, prins Daniels familj, pappa Olle, mamma Eva, syster Anna och hennes familj är såklart på plats. Kusiner, prinsessan Desirées dotter, Kristina de Gär. Gustav och Vicky Magnusson med dotter, prinsessan Kristinas äldste son. Vi har Nina Lagergren här, Marianne Bernadotte tillsammans med kronprinsessans sekreterare Susanne Frankell. Här har vi då alltså landshövdingarna Chris Heister och Västra Götalands tillförordnade landshövding. Oskar Magnusson med sin familj. Carolina och Johansson, hovmarskalk hos kronprinsessan. Och så har vi Margareta Thorgren som informationschef på slottet. Statsministern, talmannens hustru Jenny. Hovfunktionären Jochen Frisch och Åke Hovgard. Här har vi Haga-sessorna, som det heter i folkmun. Prinsessa Margareta satt redan på plats i kyrkan, men Desirée, Birgitta och Kristina tillsammans med Tord Magnusson. Alla på plats. Prinsessa Madeleine med familj. Chris, prinsessan Leonor och prins Nikolas. Prins Carl Philip med lilla Alexander och prinsessan Sofia. Här ser vi gästerna anlända in i vår vackra slottskyrka. Kungen och drottningen. Och de hälsas välkomna av Johan Dahlman som är överhovpredikant och Michael Bjerkhagen som är pastor i slottskyrkan. Och här har vi då kronprinsessan prins Daniel. Och barnen.
Musiken ansvarar hovorganisten Mary Ljungqvist Hen för. Här lämnar kungligheterna och gästerna slottskyrkan för en hälsningsceremoni i östra valvet innan man då sen gick ut på Logården. Här ser vi bland annat överomästarinna Kristine von Blixen-Finnecke i bild. Och Eva Westling och Olle Westling. Ser också en av prins Daniels systerdöttrar. De här tjejerna var båda med i brudnäbbet 2010. Ett grundligt och gediget planerande är förstås A och O i de här sammanhangen. Och allt det som nu flyter som en lätt vårbäck där uppe på Logården, ni kan lita på att varenda minut är planerad. Ansvar till dig, Roger. Det var uppvaktning från studentsångarna som tillsammans med Slotts. Det är en stor ära och glädje för mig att för er alla få introducera en mycket stolt far till lika konung av Sverige. Varsågod, Ers Majestät. Mamma drottningen. Excellens, statsminister, talman, kära vänner. Vilken underbar förmiddag vi har fått här på Logården. Det är inte så ofta vi använder Logården till en sån här ceremoni. Men jag tänkte att nej, den här gången man måste våga lite grann. Och det här tycker jag har vi lyckats, att man måste våga i många sammanhang. Nu med den här fantastiska midsommardag, eller mitt i sommaren. Så är det underbart att se att ni har velat komma här för att hylla kronprinsessan på hennes bemärkelsedag. Vi började ju dagen med ett tedeum. Och ett tedeum, det är ju en tacksägelsegudstjänst. Och jag tyckte den var väldigt, väldigt väl anpassad. Sång, texter, det kändes att det var planerat. Det var något som värmde, som man fanns på plats här inne. Och det är väl något vi känner också då, när det är prinsessans högtidsdag, att det är värme och kärlek som gäller en sån här dag. Och tacksägelse, ja, det säger sig själv, det att vi vill tacka. Jag vill börja med att tacka vad du har gjort i vår familj. Med ditt alltid intresse och ditt engagemang. Och ja, mycket girighet och lite grann sådär med stor bestämdhet i vissa frågor. Och det är väl det som är härligt, att det ska finnas en dialog. Men jag vill också tacka dig vad du gör i din familj. Din familj som inte är så liten längre. Den växer. Det som är härligt. Och som ni har tagit Haga i besittning. Vi var ju där igår kväll. Bara min familj och din familj. Och vi hade den här härliga gemenskapen och alla gamla minnen som kom fram från mina systrar som berättade för dig hur de hade upplevt
Haga på det sättet som de beskrev. Det var något som värmde mig. Jag var ju bara 4 år när vi åkte därifrån, men några minnen har jag också med därifrån. Sen vill jag också tacka, som många företrädare här som har stått och hållit tal, tacka vad du gör för Sverige. Din roll är fantastisk att ha möjlighet att representera Sverige, i Sverige som alltid, men också utanför för Sveriges gränser. Och det här har också tagit lite grann, jag vet inte var du har fått alla idéer ifrån. Jag känner igen mycket av de områden som du är intresserad av. Och det gör mig också glad om hjärtat att jag har tagit upp min mantel, så att säga, mina intressen när det gäller miljöfrågor, naturen. Och det senaste som vi kämpar på olika fronter, det är fiskefrågor. Jag tror att statsministern känner igen det här också. Och det är någonting som, men det är på den globala marknaden och som och redan har gjort avtryck. Det är fantastiskt. Det är inte alla som vet om, men det har gjort fantastiskt mycket för det. Så jag tycker det är underbart. Vi önskar dig allt gott på denna dag. Och därmed, vad brukar jag göra? Vi är ju tyvärr inte på Öland. Där brukar jag också hålla lite kortare tal kanske. Men sen så brukar jag alltid säga, ni som är med, ni måste hjälpa till och sjunga. Vi gör det, alla familjer brukar vi göra det. Eller hur? Ni måste hjälpa nu mig med det. Alltså, jag må leva. Jag må leva. Jag må leva ut i 100 år. Ja, vi ska leva. Ja, vi ska leva. Ja, vi ska leva ut i 100 år. Och därefter ett fyrfaldigt lever för kronprinsessan Victoria. Henne lever! Hurra! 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 Bravo! Gratulerar! På scenen och så i slutet av programmet så kom fram och fick en puss på kinden så där, tack ska du ha, och då markerar hon att inte det är det, utan inte det är det att vi var ovän, utan det är bara det att vi har alla våra roller i det sammanhanget. Och att hon kunde bli diplomat så i Syrien, för hon var så skicklig på att balansera det på ett snyggt sätt, och att du respekterar, att man respekterade också och liksom som tack för det också. Just så är det. Nu så närmar sig kortegen och jag gör över till min kära kollega Roger. Ja, vi kan alltså se hur kortegen har startat och är ute på Yttre Borggården. Det är alltså så att kronprinsessfamiljen ska färdas i häst och vagn genom Stockholms gator. I mångt och mycket påminner den här kortegen om bröllopskortegen 2010. Med tanke på de vägar som kronprinsessfamiljen färdas på. Det är lite annorlunda i och med att det är lite ombyggnationer i Stockholm. Vi kan se här hur kortegen går via Slottsbacken, över Norrbro, Gustav Adolfs torg, Fredsgatan, Tegelbacken, upp för Vasagatan, fram till Kungsgatan. Kungsgatan ner till Birger via Stureplan ner mot Hovstallet. Och vi ser här alltså kronprinsessan, prins Daniel och prinsessan Estelle. Jo, och även lille prins Oscar är med, så det är hela kronprinsessfamiljen som åker. Och de åker i en kunglig paradvagn, paradkalesch nummer 3. Och den körs med fyrspann à la domo. Det betyder alltså att man har 2 förlöpare på 2 stångshästar. Jocken rider på hästarna framför agnen, till skillnad från när man sitter på en kuskkörd vagn.
då kör en kusk de fyra hästarna från en kuskbock på vagnen. Den här vagnen är tillverkad omkring år 1900 av vagnmakaren Nylund. Och den används ofta vid inkommande statsbesök, på nationaldagsfirande och vid olika kungliga högtider och kalas. Men den har också använts vid bröllopen och den kallas därför för bröllopsvagnen. Till exempel så färdades kungaparet här 76, Victoria och Daniel 2010, prinsessa Madeleine och Christopher O'Neill 2013 och prins Carl Philip och Sofia Hellqvist 2015. Slottsbacken är väldigt brant så man får skritta försiktigt. Men hovstallet är väldigt vana med det här eftersom man gör det i flera tillfällen. Framförallt de sista åren med alla kungliga familjesammankomster. Ja, där kom en sångarhyllning från Logården med studentsångarna tillsammans med Slottskyrkans vokalensemble. Kungaparet hjälper till och dirigerar folkmassorna till födelsedagsminningar. Färdas de framför slottet på väg mot Norrbro. Arméns musikkår som spelar försvarets paradmarsch.
Norrbro fick en nödvändig renovering och den gjordes inför kronprinsessparets bröllop 2010. Här har många kungliga korteger passerat genom årens lopp. Norrbro är också vad vi har av kunglig parallgata i Stockholm. Gustav III hade ambitionen att bygga en gata som skulle sträcka sig till Norrtull. Men när de nådde Gustav Adolfs torg så var pengarna slut, så det blev bara den bron. Men pampig är den. En pampebro. Det är inte alla monarkier i Europa som har ett sånt här hovstall där man kan använda hästar och vagnar, utan det är förutom Sverige så är det Danmark, Nederländerna och Storbritannien. Hon har varit med på nationaldagsfirandet på Skansen, men för lille prins Oscar är det premiär att färdas så här nationalt genom huvudstadens gator. Nu är de framför Arvfurstens palats som förr var ett kungligt residens. De senaste kungligheterna som bodde där var prins Karl och prinsessan Ingeborg, men nu är det sedan länge utrikesdepartementets lokaler. Arvfurstens palats är också identiskt med den gamla operan som revs i slutet på 1800-talet. Den operan där Gustav III blev skjuten. Precis. Arméns musikkår spelar. I bakgrunden ser vi spiran till Riddarholmskyrkan där alla kungar från Gustav II Adolf till Gustav V ligger begravda. Riddarhuset. Storkyrkan och även riksdagen. Det är onekligen en fantastisk dag att fira sin 40-årsdag på. Vädret kunde ju inte ha blivit bättre. När riksdagen byggdes så lade hon den medvetet ganska nära slottet för att påminna kungen om var makten låg nu. Och här ser vi Rosenbad, regeringshögkvarteret. Den har fått sitt namn efter ett väldigt populärt bad som låg där på 1600-talet där man kunde bland annat bada bland rosor och vatten. Det fanns också ett liljekonvaljealternativ om man ville det heller. Jag tycker det låter rätt trevligt faktiskt. Mm. Nu för tiden i livet ingen bad på rosor där kanske. Men... Nej. Och överallt flockas människor. Kortegen tar sig fram på Fredsgatan mot Tegelbacken. Fredsgatan som har fått sitt namn efter den västfaliska freden. Och du Mark, du har väl ett härligt första minne av ditt möte med våra kungligheter? Faktiskt. Jag träffade kronprinsessan innan hon var född. För jag var i Stockholm när jag var 13 år gammal den sommaren och jag fick ensam komma hit och då tänkte jag, vad ska man säga, då tyckte jag slottet. Så jag gick upp till slottet och så är en dörr där det stod så här, tillträde förbjudet. Och så tänkte jag att om jag är från Finland, jag kanske inte fattar vad det står. Så jag gick in där och kom in i en pelarsal och längst bak så var det en bil. Jag gick fram och då satt drottning Silvia i baksätet, jag var höggravid. Och jag vinkade glatt och hon så förvånad ut och vinkade tillbaka. Och sen blev jag utburen därifrån av en vakt. Han var så arg med att sprattla och kallade honom för tölp. Om min son hör det här så, om man ens försöker något liknande så blir det husarrest vid 40 sedan. Och det är inte lätt. Ja, de åker alltså i den här fantastiska bröllopsvagnen. Och det är ju så härligt att det är öppet väder så att vi inte behöver ha en stängd vagn. Nu åker de nu förbi centralstationen här strax. Och där finns det ju också faktiskt ett kungligt väntrum som inte används idag. Men de passerar Tegelbacken här. Nej, det svenska kungahuset använder inte sitt kungliga King Kongliga väntsal på centralstationen. Förut fanns det till och med ett kungligt tåg man kunde åka på. Men
viktiga. Även centralstationen har varit liksom plats för kungliga kungligas kvartersar. Framförallt när man hälsade välkommen prins Gustav Adolf och prinsessan Sibylla här 1932 efter deras bröllop i Tyskland. Så åkte de kortege här genom Stockholms gator. Och 15 år senare så var den glädjen utbytt i stor sorg när eftersom prins Gustav Adolf hade förolyckats i en flygolycka i Danmark. Och då färdades hans kista upp med tåg till Stockholm och togs emot där på centralstationen. Så det är alltså kungens pappa vi pratar om, kronprinsessans farfar. Om vi söker kungliga kopplingar bak i tiden så var det med just denna kalesch som Gustav den femte drogs runt i stan när han fyllde 90. Ja, det stämmer bra det. Och på den tiden när det var kungliga korteger, då var, dekorerades alla hus med flaggor och porträtt. Och man gick onekligen man i huset. Det är väldigt mycket folk ute idag också, kan man ju lätt konstatera. Och det är nog väldigt mycket turister som passar på att njuta av den här svenska pompan och ståten. Hovstallmästaren Ulf Gunnhed rider i mitten. Vi ser honom med en speciell plym på hans hjälm. I ett Stockholm som byggs om så mycket så är det enastående att se att någon får rulla på utan att stanna stup i kvarten också. Och i bakgrunden ser vi stadshusets Tre Kronor som faktiskt har lånat symbolen från det forna slottet Tre Kronor som hade precis samma Tre Kronor vajande över sig. Här ser vi alltså centralstationen som också har fått sin ansiktslyftning de senaste åren. Det putsas och fejas och byggs i hela Stockholm just nu. På centralstationen hade de en klocka i kungliga väntrummet som inte fungerade. Och Gustav V retade sig på den och de kunde inte reparera den. Så två man stod redo varje gång kungen kom nära och vred den rätt. Så han kunde liksom titta på den, nicka, det stämmer. Och sen så fick de igen gömma sig i den kungliga toaletten tills den försvunnit. Ja, kronprinsessan ska ju sen fira sin födelsedag ikväll på Öland. Hennes älskade Öland. Soliden är ju oasen för hela kungafamiljen. Och det här är tredje gången som hon har en delad födelsedag med Stockholm på förmiddagen och Öland på kvällen. Första gången det hände var när hon var 18 år då hon formellt installerades som tronföljare och höll ett tal inför riksdag och regering i rikssalen på slottet. Hon gjorde det även när hon fyllde 30 år, 10 år sedan alltså. Och nu är det dags igen för stora firanden. Det är alltså inga utländska kungligheter inbjudna till det här kalaset och det har varit medvetet val från kronprinsessan. Hon har velat haft ett relativt enkelt firande. Det säger väldigt mycket om hennes karaktär får man väl säga. Men hon står ju många av de här kungligheterna väldigt nära, framförallt den danske kronprinsen och den norske kronprinsen. Och när kronprins Fredrik firade sin 40-årsdag 2008 så var det faktiskt första gången som den dåvarande Daniel Wessling fick följa med på ett utländskt kalas. När den norska kronprinsparet Håkon och Mette-Marit firade sina 40-årsdag 2013, de är född samtidigt ungefär, så hade de en stor fest på godset Skaugum utanför Oslo. Och dit anlände kronprinsen faktiskt genom att hoppa fallskärm och det är väl rätt coolt. Fast om du kallar det här för relativt enkelt firande så får nog betoningen vara på relativt. Ja, allt är ju så är det alltid. Allt är verkligen relativt. Kungliga hortikulturella sällskapet i England ger ut en årsbok och där skrev de att hur liten din trädgård är, se till att avvara några hektar för skog.
Det är väl just relativiteten. Det är relativiteten, ja. Precis. Nej, det är väl så här att de riktigt stora festerna, de är tillskrivna monarkerna. Alltså när kungen fyllde 70 i fjol till exempel, så var det en mycket stor internationell gästlista. Och den här gången det är en svensk angelägenhet. Och vad vi vet också det är att det var viktigt för kronprinsessan att samla alla sina fyra fastrar, de så här kallade Hagasessorna, prinsessorna Margareta, Birgitta, Desiree och Kristina, och de är ju alla med här idag. Och vi hörde också kungen nämna i sitt tal till kronprinsessan att de hade haft en mysig kväll, middag igår, hela familjen på Haga, där de hade delat med sig av sina minnen hur det var att växa upp på det här Hagaslottet, och de blev ju onekligen en del av det svenska folkhemmet. Då blir det firande i dagarna tre, för imorgon fortsätter festligheterna på Öland sen. Ja, är man kunglig så ska man väl firas i dagarna tre, även om man gör det inom citat förhållandevis enkelt. Men det är ju en mycket populär person som firas, och det finns ju tryck från allmänheten också att de vill vara med och gratulera den här kronprinsessan som många har tagit i sina hjärtan. Nu är den på Kungsgatan och för korsar strax Drottninggatan. Precis. Som har fått namn efter kronprinsessan Victorias företrädare, drottning Kristina faktiskt, så gammalt är namnet. Och där kommer vi till Hötorget. På höger sida ser vi varuhuset pub, som är känt för att en viss Greta Gustav som började som hattförsäljerska innan hon åkte till Hollywood och blev Greta Garbo. Och en symfoni av mobiltelefoner i förgrunden. Och det är mycket folk i city som vill passa på och titta på det här. Estelle är 5 år, Oscar är drygt 1, med framförallt hon är rätt rutinerad i de här sammanhangen och inte speciellt blyg för att träffa folk. Nu rundar de konserthuset där den stora konserten hölls kvällen innan kronprinsessan gifte sig med prins Daniel 2010. Vilket var en makalös tillställning. Jag tror det känns ofattbart för de flesta av oss att det har gått 7 år sedan de gifte sig. Mm. Det känns absolut inte så länge sedan. Kronprinsessan och prins Daniel har också försökt ha en delad föräldraledighet när det gäller att vara hemma med barnen. Det är väldigt viktigt för de båda att de får ha de här familjeåren när barnen är små. På den klassiska Kungsgatan. Det var här som freden firades den 7 maj 1945. I SFs journalfilm ser de där glädjetryngarna antog rent sydländska former. Kronprinsessan kommer imorgon att ta emot allmänheten traditionsenligt på Soliden slott. Det brukar hon ju göra den 14 juli, men i år hinner hon ju inte det av förklarliga skäl. Så att, jag tror att hon kommer ut vid 11 imorgon. Men har man möjlighet och vill vara där och gratta henne om man är i närheten av Öland, så är man välkommen att ta sig till Soliden. Men man måste vara där tidigt på morgonen, för det brukar vara supermycket folk som är där.
Det är också ett av de få tillfällen man faktiskt kan få överräcka sina grytlappar och syltburkar och stickade bankledare. För hon är väldigt noga med att gå runt och försöka hälsa på alla som vill hälsa på henne på Solidens, utifrån Solidens slott. Precis. Hon har också en unik förmåga att se människor i alla sammanhang. Och det är nog en väldigt viktig förklaring till varför hon är så populär och folk tar till sig henne. Sverige var alltså det första landet i världen som införde full jämställd tronföljd, och den blev ju gällande då 1 januari 1980, vilket gjorde att prins Carl Philip förlorade sin kronprinstitel som han hade haft i ett halvår, och Victoria blev då retroaktiv kronprinsessa. Nu har även andra länder infört den här typen av tronföljd, och det kan man även se i Norge, i Belgien och i Nederländerna. En dag som denna påminns, man påminns också om det kungliga historien. Nu kommer du till Stureplan som har fått sitt namn efter den adligheten Sture, och så kommer du till Birger Jarlsgatan som har fått namn efter Stockholms grundare Birger Jarl. Överallt ser man påminnelser om man söker dem. Ja, det finns ju ett gammalt ordspråk som heter att Sveriges historia är deras kungars historia. De här monarkerna har ju genom över 1000 år satt sin prägel på vårt land på olika sätt. Biblioteksgatan leder ner till Norrmalmstorg. Det är en härlig stämning på stan. Massa människor. Vi hör musik och hela Stockholm bubblar. Och det är kalas i luften, kan man väl säga. Jag minns när hon gifte sig med prins Daniel. Då stod jag längs kortegevägen. Och när hon kom så stämningen blev så förtätad så folk blev tysta. De såg glada ut, men ingen kunde säga någonting. För att det blev för mycket på något vis. Det låter väldigt svenskt på något vis. Ja, faktiskt. Vi firar genom att vara tysta. Ja. Låter lite finskt också. Ja. Vi är ju broderfolk. Kortegen närmar sig hovstallet. Som är slutdestination för den här kortegen sen. I hovstallet finns det även lägenheter, och där har bland prinsessa Madeleine sin Stockholmsbas. Men först ska vi passera den kungliga dramatiska teatern som kallas för Dramaten i folkmun. Grundad av Gustav den tredje. Denna var alldeles nytillträdd kung, så hade den ambitionen att från nu ska man spela teater på svenska i Sverige. Och 1788 lade han grunden för det som kommer att bli Dramaten sen. Gustav den tredje är ju, som vi alla kommer ihåg, kronprinsessa Victorias farfars farmors farmors farfar. Wow! Vilken koll du har. Jag ville bara säga det. Man börjar med farfar och slutar med farfar, så vet man inte vad farmor är mellan. Ja. Kronprinsessan är också en ganska flitig gäst på Dramaten. Hon är väldigt kulturintresserad. Hon nöter stolen något oftare än sin far. Jag förstår det så. Hon har överhuvudtaget ett väldigt stort kulturellt intresse och tycker om att måla och teckna och sådär också, vilket kanske inte är så där jättekänt. Och jag har själv sett lite av hennes teckningar och de är väldigt duktiga, väldigt fina. Pappa Daniel hjälper lille Oscar att vinka.
jättehärligt att se de här barnen. De växer. Där har vi Dramaten äntligen. Det var lite före min tid här. Visst är det också en kunglig byggnad. Det var ju folk efter hela kortersvägen. Många som vill hurra och gratta för kronprinsessan Victoria som fyller 40 år idag. Stämningen har varit väldigt varm. Rätt in i kameran.